Jag ska ställa upp det system av olikheter som beskriver det här slutna markerade området. Och här då får jag hitta några räta linjers ekvation. y är lika med kx plus m och k det är då förändring i y-led genom förändring i x-led. Sådär! Den här räta linjen det är en horisontell linje som går igenom y-axeln där y-värdet är minus 3. Så ekvationen för den här blir då y är lika med minus 3. Så den är ju enkel. Sen kan vi ta den här linjen som går här. Här ser vi m-värdet 3. Så vi kan skriva m lika med tre här. Och k-värdet. Det är då förändring i Y-led genom förändring i X-led. Och då hittar vi två avlästa punkter. En punkt där och en punkt där. Så när x-värdet ökar ett steg så minskar Y-led med två steg. Så minus 2 genom 1. Så det här blir då ett k-värde som är minus 2. Så den här räta linjen då. Den kan jag skriva som y är lika med minus 2x plus 3. Så jag skriver det här då. Nu ska vi se. y är lika med minus 2x plus 3. Och så gör jag likadant med den här linjen. Den där linjen har ett m-värde som är 2. Och så sen ser jag det att K värdet det är lika med plus ett. För när x värdet ökar ett steg så ökar y värdet ett steg. Så y är lika med då x plus 2. Så den där är då y är lika med x plus 2. Och då kan jag skriva mitt system av ekvationer. Jag börjar med den lätta här då att y ska vara större eller lika med minus 3 eftersom den ligger på ovansidan av den här. Sen ligger den på undersidan av den här linjen så y ska vara mindre eller lika med x plus 2 och den ligger på undersidan av den så y ska vara mindre eller lika med minus 2x plus 3 och så sen gör jag ett klammer där och skriver ihop de där tre Så.